Majoriteten av Sveriges elever får inte extra stöd i matte utöver vad som erbjuds i skolan eller hemma. Därför finns Mattecentrum. Vi är en ideell organisation som hjälper barn och unga helt gratis, främst med matematik, men även övriga ämnen inom STEM. För att detta ska vara möjligt är vi i behov av volontärer i alla åldrar. Idag erbjuder Mattecentrum tre olika typer av volontärskap. Pluggakuten, ett chattforum där du loggar in när det passar dig och hjälper elever med deras frågor. Livehjälpen, ett digitalt klassrum där du har möjlighet att hjälpa elever i ett videomöte. Boka in när det passar dig. Våra räknestugor, ett fysiskt klassrum där du hjälper eleverna efter skoltid. Som volontär har du möjlighet att träffa nya människor och utöka ditt nätverk. Och med största sannolikhet lär du dig något på vägen. Du kan vara med och hjälpa barn och unga med matte. Bli volontär idag. Anmäl dig på mattecentrum.se.